Han heter dirigent med G, liksom agent. Och det är fullständigt felaktigt att i musikaliska sammanhang säga dirigent. Han heter dirigent. Och är han chef bland dirigenterna så är han chef, dirigent och ingalunda chefsdirigent. Han är inte chefens dirigent nämligen. Och så ska man inte gå på restaurang. Ja, ja, ja. Det är besynnerligt det här. Det, men du, det är upplänningarna så enkannerligen i Stockholmstrakten. Folket där. Rädsla och fasa för diftonger. De kan uttala O och E och så vidare som diftonger. Om det är engelska, då kan de bra. För det är fint. Men annars kan de inte. De kan inte säga Augusti. De kan inte säga restaurang. De säger Augusti och restaurang. Och de kan inte ens uttala Paul Hindemith rätt. Utan honom kallade de, han är visserligen död nu, men de kallade honom Paul. Så det var en som sa att jag träffade Paul Hindemith på restaurang i augusti. Det är fasen. Vad säger de om Australien? Vad tror du de kallar det? Australien. Australien eller vad tror du de kallar det? Men du kan hjälpa mig. Vet du, jag tycker ett uttryck är förfärligt, fast det är inte språkform, men det är ordet tv-tittare. Ja. Inte det ett fult ord? Ja. Kan man inte säga tv-publik? Jo, naturligtvis. Men tittare, det är liksom man får en någon slags... Ja, du menar någon sån där gubbe som går och kikar på nakna flickor genom fönstret. Ja. Ja, det är tittare. I dagens läge. Har rätt, ja, det har inte tänkt. Det är mycket vanligt ord i dagens läge. I dagens läge. Ja, det är väl ett utmärkt uttryck också. Har ni hört en sån idiotisk schablon som den? I dagens läge. Vad har dagen för något läge? Men det har blivit mod nu, sen ett par år tillbaka, ända sedan 70-talet. Så om ni träffar en kommunalpamp eller en politiker eller någon annan som där Jens som blir intervjuad i radio och tv, så kan han inte låta bli att säga, förr eller senare säger han, i dagens läge, eller i dagens läge, eller någonting sånt där. Då stänger jag av med detsamma som vi inte har.